leden tot het rendcollective. Ja, ik leef hier wel uit. Ik leef eraan, ik. Langs je hebt de lijst. Het zijn weer mega wel. Ik leef eraan, ik. Jag har varit fett med något sånt nu och dagen väl tar jag stämma och switch till annan löj så, ja. Okej, då du till Rent Collective. Här gör jag och i kursen, det här var mega cool. Ja, jag lär mig Orla Nike och jag lär mig Orla Lunch. Så blir jag träna sånt nu? Ja, jag vill säga att du är att låta annat ställs. Att du är lite flön. Är du hos inte när jag lär mig av honom? Jag har tagit på er till 8 juni. Nej. Kan du bestämma dig för att stå för att sitta här? Jag var inte väldigt vanlig, jag körde där. Jag har också gjort det här, va? Kan du ha sin jag lär för Jakob? Nej! Fantastiskt, da. Det har vært spennende. Vi kommer til å begynne å lage her sånn. Som sørste søndag så hadde vi det tilpå til åkken samkomne her. 500 kroner for 2 1-gang-matcher og til Østning Galdande for hette vikskiftet. Og vi vågner til Øtlkomma. Det har vært en spennende konsert. Vi har alltid tatt å leve løsøst. Arri særlig. Så får vi til å få noen løsninger fra Paula Fist. Arme fra Vågjere. Takk for evenjært. Det er så løy oss at neste år, 2018, om varet, ta for kjeltene av kjipa for 2 måneder utenlandsturen. Og til en tur til Israel og en tur til Singapore, som ikke akkurat som en tur, men ikke lengt fra Kornøren. Så det er godt at vi kunne kanskje planlegge her fremme. Og disse turene er kjipa av 2 måneder personer som kommer kunne synder om hver sin tur. Til så er Bjørkvunnen kommer med kun om Israel, og Bygge kommer med kun om Singapore. Hest tror han er så bager i 2018 og om varen. Så Bjørkvunnen skal du først. Kjør vel. Hei, Atsamo. Nå skal vi ta en gøy og nødt. Av påskunnen 2018, da var høyde kjipet fra en ture til Israel. Og ta for to måløkene av revi og oppleve støt som Kapernaum, Genesarets vatn og her som Jesus mette 5000, Jerusalem og Deihavet og Nekv og Åndersjø. Så vi tog åkken vidt til Israel, så tekna de opp på en av veien. Jeg gleder meg å frette fra det etter. Så just. Hva held du noen vekker jeg har bønt? Svelte åt. Hadde vært ved Genesarets vatn. Her er Jesus kjentjen her 2007. Og alt de tingene, de får mulighet til å oppleve påsken neste år. Er det neste år vi opp, ja. Og jeg er veldig spent på det her. Og jeg vet at jeg blir til noe. Det min mån fra fjerde, så vi skal være 21 folk. Og jeg er alltid samstår vi loftefører, så vi tar folk av hjelpbakken som er rettelig rønn, som kjenner til at jeg har prøvd det i 3 år. Så ja, det är spännande. Och det här är spurt om det är problem att finna priser till färdags eller så där. Men först vill jag lycka till att man får veta att dusch är alltid så att det faktiskt ser att det är dusch. Men helst kan man färd helt och först. För det första så är det veckan 20-tal dagar. Halloj. Och ta det och färdags runt i Israel så är bussrevy och guide. Och jag har en färdagare. Og vi har morgmært og dørven kvalitet. Og alt støyen man får inn nå, det er også betalt. Da man gjør det, så koster det vi ikke alle bibelske støyene. Og også er tips. Det bruker akkurat som Amerika, det bruker tips til også inkludere. Og det eneste som ikke vet, det er mærtene midtøyet. Da pleier man å stekke om seg, kjøper en kjavarma eller kurs. Og så har vi til Danmark her, even nått og en annen nått. Det er ikke vi. Og til det at det den ekse som kjenner familie, så tenker hun å få det her, for jeg ønsker ikke å kjenne familie ganske stedet videre. Turen til nok vant den ikke koster mer enn 18.000, og tar litt her om, altså, det er litt om 16-18 ofte. Så det ringte vi til, det er røyne alltid å få det som bolig som tilbyr. Alt det som de gjør, loftet for alt frulet arbeid, så det er fantastisk arbeid det de gjør. Og så er jeg spent på det her, og håper jeg at
Jag vill kunna göra en tur av påsken nästa år. Jag går så ordentligt spänt på detta och jag har inte näck på sig utan turen är över. Så tack för det. Teknik och jag har inte släppt. Yay! Det är tillmelding. Att ringa till mig, eller skriva till mig. Att börja skriva, kött att man glömmer hvis man ringer och sådär. Skriva till mig, det kan också skriva på Facebook hvis det nämmer det. Så sier vi enda fra nok kjøtt. Kjøtt er vi få opp øynene, så får vi opp sitt gosset til deg først. Så omkring i søttene, så blir det kanskje sin dyrere til billettene, der dorskas alltid, der man nærskas. Og man skal boke hotell og alle stingene, så. Nei, men kjøtter blir ofte, det blir ofte veldig at du påstår om alltid flåfellene, ja. Så sånn jeg, og så kjønner sushi til meg enda. Så, lett meg endelig høre aktor. Jeg håper det. Kjøs vel, Bygve. Wow! Fantastiskt! Wow! Alltså, sikt nog en drömmer att kunna föra ur kälderna till Israel. Det är helt fantastiskt. Jag är ju ögnafinare i Israel och ta hej är Björkfunner som föralagare. Och jag vill säga en förskan föralagare som var i ett sånäck. Det är en otrolig framgörator att ha så... Så kunde det så och älskade det Israel och så kan det ordliga vimmala hända turen. Så ordliga spännande. En annan tur som vi ger ur kältene nästa år till så turen till Singapore som... Kom an. Yes, Singapore april 2018. Och turen gånger alltså till Singapore och åkara viner ur Heart of God Church. Det är som några tömmer som var er av påskon. Vi får att vidja samkomna här på en. Och det är kojra som ni, vad ska man säga, tilltök. Fyra finnar om Are här som samkommer om Adlan Haimen kunde melda sig till. Så får man en som man säger jök någon gång av kvostet de reka sina samkommor. Det programmet är hösten till torsdag. Här man kommer in och hör visionerna till samkommande, man hör sövna och så vidare. Det är imisk seminar här som de kommer att förklara hur de arbetar vid imisk och ötjön. Och torra expertisa är ju till att få ungdomar att engagera sig, tulla och i samkommande. Ta det är och helt ung som man får öga grundläggande undervisning och till förtälja hur det är rent praktiskt och visa om hur det är få sig ungdomarna in här. Så det är det stora ändamålet vid turnen till att få upplöster inspiration till hur vi och hur vi kan få och bruka och i åkara samkomma och allt som det ger det här point. Och Singapore är också en otroligt spännande stat eller spännande land. Här är alltid gott väder, här är konstant 20-30 grader. Så ett som det har varit en så länge tur så också vi har komponerat av Lutzindor. Det har varit en akkreditera ferie och åren. Och så är det ett DNR och så är det en akkreditera attarna. Så datorn är, jag skriver april 2018. Vi arbetar vid försäljningen två i månader för att skriva stunden vid om man får ett gott tillbå. Och... Och det har varit sannsynligtvis den 16 april att vi färdar ur följon. Själva dian är frihet här är vi vidja samkomna. Det är 19 april till 14 april nästa år. Och det vill säga så färdar vi sindra åren och vi har sindra attarna. Och vi röjnar göra det sindra flexibelt. Tog att det här som är ganska intressant. Det är inte ferietog. Så folk må börja så här ferie åren. Men det går att göra till det här berg och flaktar och då blir det av hästa tunna så man kan spära två fröjder. Det är bara en samkommoturer till att säga att det är fyra folk som höjer till kälderna som släpper vi hända den här turen. Och vi har sett att allt smart som har inte 16 år och uppätna för att kunna vara vi. Om man vill veta mer om skjoltet här upplevelserna kan man för jökna här på en så är det www.hhogc så experience.com här visar det annars skra hur se en sorts vikskifte eller en sorts längt vikskifte kan så ge ut tar ju vid vidja dig.
Prusren, han räknas som i Ferenja Berg, han är inte ordentliga, vid inte ordentliga länden, som sagt, han kan ha försöka möjligheter. Men Egypt, han kommer lite ångstnandes mittlen 13 till 14 000 kronor, tar det flåfer ur förrjun till Singapore och Attor, och så har vi räknat 13 hotellnätor och på utan Prusren. Så är det synd att dyrare visste du inskjur att, det är att det är lite synd att dyrare visste du över dubbelkammar. Vi omkrum så var det lutsende bojligare, men allt det här där kunde det få mer kunnig om hvis du kontakta mig och tycker att ni tillmelda dig om vi att antal mejl att mig bigven kolla.chelda.fo eller ringa till mig och frosten att teckna sig är 15 september i år. Och så också att det kvist så längt arm till akkurat det vi som Ösen Björk var inne i, att det är näck bojligare, att det är näck bojligare att vi kunde bestittla biljetterna så längt arm. Och tog här har vi, som man säger, att det är gott, eller tulliga deadline arman tecknar sig. Så, men helt några spårningar om näck om våra avis ner så är så hjärtliga välkommen att kontakta mig. Tack för det. Nu är bara en tur ett år till himmels. Tidan är vi i turen. Fantastiskt. Helt sju en gav leva. Ordliga gav. Rötterna är där festar. Ja. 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 Levans liv är när det lyser rätt sent. I kväll så färdar vi att få ett gott år för Paula. Men Aron Paula kommer så färdar vi att få Ari och Mari. Jag hade gärna en ordentlig klapp. Därför är det här också spännande till dig, Onko. Vill att locka en Onko. Ja. Till bara så snart vi tar Ivari. Blev spurt om vi kunde ha ett litet inslag på cirka 20 minuter. I kväll så vi tar också att tranka och skulle göra och sådär. Så vi att jag får sända hjälp. Vi tog så både om tillräckligt stålare och Björkfinor och Eli och Hanna och Dorta och Fri. Så allt det här borde vara gott. Okej, okay, så får det där sådär katt vi finner på. Har lik krossat över. Sitter det väl? Ösen tid. Det är det. Så sa sitter väl. Jag är inte här nu. Nu är jag en fräcklandigård som är lantor ur Frankrike. Men till att göra en film för Atlantic Airways. Och jag är inte Karl alla gånger, men vi ska göra en film och där är heter så skådespelaren jag med som är för bruka och där är det synd så att Emma Rattas syndra på den mitten. Men är för annars lättare synd det väl till. Det handlar simpelt om att göra en lösning om en fluffer. Och bara lucka för att fortälja för att lära. Björk för nu ut där är servitrisa. Ja. Och så är det chef fem passagerare och fröj är flashybarn som är ordentlig norringor. Det finns mycket fan. Ja. Så i halt vi ser bara. Är du klar? Kan vara där nere på koppen då. Så det är väl 2 timmar och 15 minuter. I meddelar till över på tabellen för det där så då. Tur någon så så kommer ett maffelt att bjuda en kaffe. Ja, tar ner vi färdiga från Torian och kan vi hålla er i brann. Thank you.
Ja, men. Ja, lukker på koppen av tørt. Jeg kan bare sette av tobelett i den. Ja, det må bare leve av vi. Ja. Ja, så kjører jeg mat. Følg kjører jeg kaffe. Ja, vil du ha kaffe? Nei, jeg har det. Vil du ha kaffe? Nei. Vil du ha kaffe? Ja. Ja, kjører vel. Kan du mjølke? Ja, kjører vel. Ja. Vil du ha kaffe? Nei, til Ørdan, ja. Vil du ha kaffe? Ja, takk. Ja. Kjører vel. Omkjent, omkjent. Godt. Forbi vetter, forbi vetter. Forbi vetter. Ett för vanligt. Ja. Ett för vanligt. Kallt och fröja. Ett vanligt. Jag hade ett vanligt. Jag gör det mot. Du gör det mot. Du får in. Jag följer bara att det manglar sin drö av... Vad säger jag? Är det inte drama? Jag ska ha en kyrka sådär video som fänkar folk som har sådär sådär drama i. Vad säger jag? Sådär drama. Sådär drama i. Tack bara dagligen den videon. Han gott för att lysa sig av öje. Det är sådär vakna upp till. Jag tror ganska... Jag vet inte. Tror jag upptäcker. Kommer det sådär karakter i. Kom. Där går de bara för att Är det klar? Ja! Välkommen till våra flåvärd i dag. Flickor över 12 minuter. Och man får jobba det på lugga. Tack för det. Touch, då vill vi fan. Nu spänner vi dubbelt. Vi fan. Åh! Åh! Jag märker att båda tycker för att det börjar sända dubbelt i det just nu. Nu vill jag ha kaffe! Det ser vi arbetet. Ha kaffe. Nei. Her får jeg kaffe. Nei, du må bjør kaffe. Oh my dear, altså så ung. Vil du ha kaffe? Åh, kaffe? Jeg vil ha kaffe nå. Ja. Mjølt gøy. Er det så ånøy ut kaffe? Nei, jeg skal ikke ha kaffe. Jeg vil ha kaffe. Endelig, ja, endelig. Åh! Kjelta! Kjelta! Kan ikke vilje? Sorry. Jeg ble rimelig. Godt, Bjørkvind. Veldig godt. Klapp her for Bjørkvind, Lykke. Ja. Takk skal du ha. Oi, sånn jeg, hva? Er det ikke godt nå? Nei. Jeg er ikke nøkter. Hva tar jeg ikke? Hvis vi får kærløkker. Hva skal jeg følge deg, Ja. Kom. Gå og fitte. Kjære folk, jeg kan lukke halspartig ned. Velkommen over. Kaffe vil jeg få i det høysene. Og fikk vi tog i hvert fall, tog meg 15 minutter. Takk at råkna så vi har syndet turbulens, men jeg råkket for kikkelig med utsiden. Nå, jeg har alltid videre klar. Ja. Åh, det är så flott. Åh. Kaffe, tack. Hej, hej. Vill du ha kaffe? Nej. Nej, jag ska inte få in oss, Jordan. Och du? Ons kaffe? Nej, det är inte alls en dama. Vill du ha kaffe? Ja. Ja, men kjär så väl. Är du mjölk och tog? Ja, mjölk och tog. Kjär så väl. Så hon. Och sitt här, kan du dricka kaffe? Nej, inte. Nej. Hur kan det vara göra? Gå en tur. Och tog kaffe? Ja, tack. Ja, tack. Oj, orsaka. Vi kan göra klotor. Okej, stäcka. Förgöter. Två vanligt. Du är så omgång nöktor. Jag vill slöja. Stort jag med. Det blir inte till. Det är en lösning. Det ska vara syndra. Men det blir inte bara stöjt och syndra. Ja, men jag kan inte vara glad för att du stöjt kaffe. Du är faktiskt illt. Okej. Annars alltid att det heter Jack for Sean Fish. Hvis han har løsning og skal halte seg innenfor 15... Jeg vet ikke. Ikke for sånt. Kan du stjele løsning godt? Hør. Ja, velkommen om. Kaffe. Vil du ha kaffe? Sier så. Vil du ha kaffe? Kaffe vil jeg ha kaffe. Vil du ha kaffe? Wow! I rødder. Okej, sen så att nu. Är det bort? Ja. Ja, det måste jag. Okej, ja, ja. Kvar. Klarst? Ja, ja. Du, ja, jag löser lite.
Lois after Mari. Hey. Hey, Tibber Floshy Baron. Flick with Toyin Verder. Ja, det kan gå til å være sint og forsinka. Fyra timer eller noe sånt. Men vi får kaffe. Ja, vi færer bare alt. Ja. Om vi flikker nok sånt, det blir... Kaffe, takk. Åh. Vill du ha en kaffe? Kanske. Vill du ha en kaffe? Turbulens. Vill du ha en kaffe? Dricker du mjölk? Och hur ser vi där? Kan du ha kaffe? Nej, tack. Hej, till en kaffe? Ja, tack. Åh! Come on. Sørste fyr, ikke er vi oppe annars. Du får ikke fri etter. Vær som bøtt. Vær som tid er. Prøv å være bare som overvittende bøtt. Jeg har henne. Jeg legger. Jeg lar ikke legge meg i fonden her. Halt fjørene. We're all gonna go with me, huh? Bare skal du helium med kaffen. Jeg har hørt. Bakta? Ja. Så? Bakta. Så? Mål, du skal nekker. Ok. Solais, nu är vi Leo vet er. Ölstrui, men vi är nog bär på att göra som det plejer att göra. Kör. Ja. Hej. Hej. Välkomna bara att vara färre. Läcket och ger er 2 timmar och 15 minuter. Hej! Vi färre nu. Ooh! Vad är det du säger? Ja, det är lika gott att få kaffe just nu. Ja, hej, Rickard. Ja, det är Rickard. Vill du ha kaffe? Vill du ha kaffe? Vill du ha kaffe? Nej, tack. Nej. Kan du ha kaffe? Kjøs alt igjen. Vil du ha kaffe? Nei takk, men det er også en gæst. Ja, det kjøs vel. Vi får kun sukkertøyse. Vil du ha kaffe? Ja. Wow! Wow! Ok, stegger. Ok, ferdig. Bye. Er du oppsagt der? Jeg er oppsagt der. Takk for det. Takk for det.
Så är det. Tack för det. Det var helt fantastiskt. Hur så fanns det oss när Ari? Hur så fan funnit på det? Fröj. Tack för det, Fröj. Och ett litet. Jag hade gjort en ordentlig klapp. Till all det. Ari, vi färra vågare. Så att jag lyckas säga att det kom från att han har hittat möte. Så färra vi det här ett ordentligt låsansbräck. Och jag vet att vi har ett ödelvärde. Ta färra vi det hopp och dansa för herran. Och vi färra fytla sälen. Vi går till andan. Vi hoppas att ni tar som hittar i fagbolten och vill veta. Och i morgon så är det morgonmöte. Klockan 11. Och det här är så omboende av oss ner i levande. Hoppas att vi vill veta. Men är det vid färre av möte så äter vi morgonmöt klockan 8. Och tar vi då ett morgonmöt så hoppas jag att ni vill veta till att vaska och rutta upp efter oss. Så det är ordentligt runt och rutta lite i rent kollektiv gymmer. Så kommer någon gå mycket där. Och att andra som spräcker så får vi höjta sopp och allt ordentligt läckert kvällt. Det var ordentligt spännande. Så Arjen, låsangspökning kommer bara upp så den klarar. Arjen, vi får synka låsang så får jag lägga till er kvällt i herrens händer. Färg pröjst är bara för allt Jesus. Jag tackar bara för allt det som är värd i djöknens eleven. Allt det goda du giv i åkon. Tack för att du sammanskör åkon Jesus. Tack för att du goda samkom och tack för allt Jesus. Färg biber om Jesus att vi som är med i bild förgon färger för att strala ut för färger. Vi får vara vittne för till Jesus. Färg tack för att vi kunde ombå till er färger. Färg biber om Jesus att du läcker år om honom till Paula Jesus. Du fyttrar honom till en anda Jesus. Färg kväll färger så får du uppleva till Jesus. Vi får vara öppen färger att mottaka till Jesus. Och vi får att sätta rötter ner Jesus. Fastar Jesus. Och ut här Jesus. Tack för allt Jesus. I priset här för allt Jesus. Amen. Ja, vi får prisa gode. Du är välkomna att rösa dig upp. Sit down.
Tackar för det här, jag tror att åman för det, allt här, så vi kommer att sätta ejer av Herre, här och gör Herre, så är du större än det här. Och tackar för att vi kommer få löjda och samman vid det här, det här. Tack att din höjla är ande, är här samman vid oss, Herre. Tackar för att vi kommer att vanta, Herre,
at du vil også møte dere, du andre tøyen nærværende. Og hele andre kom, du ser kvalderstund, hele andre, nem vi gjørst dere, Herre. Herre, at dere får lov til å drekke, Herre, av det her kjelden i luftens, Herre, som gjør vi liv, som gjør vi styrst, Herre, du som møter atlant, Herre, du som ser inn og gjørst og dyp i dere, Herre, bæg til som vi er kjettet av, skuffet av, eller strøet som vi har, du ser det, Herre. Og Herre, nå vil jeg vi gjøre det i vidt og tog inn, du som er større, Herre. Herre, vi er av ditt navn. Herre, vi er av ditt navn, Herre. Prøv deg for, Herre, at det var kvitesund, Herre. Som også heter her vikenskiftet, Herre, vi feirer rundt om, Herre. At kvitesund kom, her sank om at tog ble født, Herre. Jeg takk deg for det, Herre. Høyle andre, vil du komme og åpne dere øye, så vi skiljer, så vi fæter en bedre, Herre. Bare dypt, brøtt, langt, hatt, Herre. Herre, åpenbærer for dere, Herre. Jeg sa sannlager enn mer, Herre, så vi blir gripende av hvor du er, Herre. Takk, Høyle andre. Takk, Høyle andre, vi kunne vente da vi søker til at du kommer, Herre. At du vil møte dere nere kveld, Herre. Kombra sakida la bahando so koriara la banderiara dei. Sheda la bahando so kondoriara la sakida la bahando so kondo dei. Laboriara la sakenderiara la sakida la bahando so kondo dei. Rebahando so kondoriara la sakida la bahando dei. Reba bahando so kondoriara la sakida la bande dei. Ora sakinda la bahando so koriara la bandara dei. Har lært du en ande, Herre. Har lært du en eldar. Døv på hele andas bare strøm inn, Herre. Har vi kunnet be andan, Herre. Be i tungo, Herre. Be i fullkomlighet i vilja døgnen, Herre. Ta du vil i himmelen, så gjør, Herre. Halleluja, Herre. Avid ära ditt navn, Herre. Avid ära ditt navn, Herre. Vi tillber ditt navn, Herre. Halleluja, halleluja. Du är större, Herre. Tacka dig, Herre. Vi tackar dig, Herre. Åh, tack Jesus, tack Jesus. Herre, be om du anker in här, Herre, som inte har upplevt fiddling andas, Herre. Herre, att kunna be ut i andan, Herre, så be bara om, Herre. Händan Kvitesson, Herre, ska vara en fiddling av andan, personliga, till den önstaka, Herre. Ösna er samkunn, jag be det ut i Jesu navn, Herre. Det ska vara som bild, Herre. Och Jesu navn, Herre, vi får lösa det ut, Herre. Höjla andans eld, Herre. Tack Jesus, tack Jesus. Herre, be om, Herre, men året vill bo, Herre. Att du ska låta andan bara falla under öronen, Herre, som du gör det, Herre, till Cornelius och hustru var samman, Herre. Herre, Mian Paulus tog sig, Herre, så fall andan av dig, Herre, och det börjar att ta sig mot en tungan, Herre. Tack för kvidusen, Herre. Halleluja, rabba handos och kondori, ära dig. Halleluja, halleluja. Jag känner så stärkt hela andas nerver här. Jag kan märka då av mina hånden att nerver här han ser här. Wow. Det är inte så läckert att döda vita, Herre, du är här. Du vill möta oss. Din ande är här till liv och liv i överflöd. Halleluja, halleluja. Tack Jesus. Huxa där. Vi feirar väldigt kvitesund i morgon i första kvitesund där. Här samkommer blev född, uthedling andas och evangeliet för ut äldre var vi. Och första samkommer blev sätta stån. Trudet som saler, fyndet som saler. Det är vi feirar. Ta oss om rötterna. Amen. Kvidesunna, pinsamt, det är rötter som vi där än kommer att dräcka av. Amen. Halleluja. Ta oss om rötter. Ta oss om det som vi öja. Och det är inte kunnat gjort, det är inte livet. Det är rötter av hela andans fiddling och kraft är än fullt av liv. Amen. Halleluja, halleluja. Jesus, väl säger du. Tack för dig. Wow. Halleluja. Det är så läckert som är att känna nerver här. Det är så eller gott att släppa av kvart och bara fylla av dig. Det måste du göra det. Måste du sagt. Och säg det. Halleluja. Just do it. Amen. Just do it. Halleluja. Halleluja. Skulle jag visa blåsen av sådana som det prätgade med ämnen med Just Do It. Men konan helst är att det inte är t-shirt som det är. Så nu valde jag bara att täcka en idé.
Halleluja. Vi tar som rötter. Vi tar också myndena från Björkvinnor. Jag spurtade med Björkvinnor läge. Jag vet inte ärst här. Men nu förstår jag inte att säga något läge. Jag heter brukarna. Vi tar om rötter. Amen. Jag har gått in i böden. För sin assa led. Det är grunden också till att det här är ganska fel. Vi tar om rötter. Och jag har ju huxat. Nu har jag hört flera skyer. Som har varit inne och att rötter och är i Kristus. Det är att det gror sig till Kristus. Och så var Björkunnen här och tog sig om Israel och Jödarna. Det här rötterna härifrån är otroligt gott. Och så huxar jag att jag har en ära sujo som har lyckats väl i allt det samma. Då man kan föra näkva vägar. Och jag tog också om rötterna. Här vi kunde fästa rötterna i gode och samkommande. Kyrkjelinom. Till oss några rötter här som vi kunde fästa. Som avskång och en otrolig nek i våra kristna livet tar vi växt upp. Och jag kan huxa mig här att börja vid en örende ur Efesos kapitel 2 och läsa vers 20. Jag läser vers 20 och inte bara här på ett. Tid som uppbyggt är av grundvall, apostlarna och profeterna. Här är det rötter. Grundvall är byggt upp av grundvallen apostlarna och profeterna. Här är det rötter som vi i östene kunde knyta oss till som samkom i det. Och vi kunde gott vara en långkur av oss om rötter. Och så vi är ändå, och hotnastöjnen är Kristus Jesus, självor. Och i honom, Kristus, är alla byggningar i sammanbunden och växer till höjlagt tempel och i herran. Dessa rötterna gera är vid växa. Amen. Rötter är vi till att få växter. Och att här är det antaliga rötter som vi kunde knyta oss till som Guds folk, som samkomma, som vi bygger. Det vill säga, akra rötter är inte från att göra det. Men därför är det rättliga längt efter. Det kan gått för långare efter. Men nu håller jag mig lätt här. Nu är här hörst imus om rötter. Det vill säga, Kristus är hotnastöjnaren och allt det här så växer vi samman till höjlagt tempel och i herran. Och till ändamålet som Guds folk, som samkomma, att vi växer. Och vi kan spela kvui er och rötter tojande. Nu har jag hört nekvimus gott som är värre framme. Men rötterna till är som en söva som vi dödjer att dra. Hux om familjerna. Och så hux ju mig till som är apropå Tjornabans löven. Som är värre till vittjare som vi ödler kätte av till som gånger fyrer sig. Men syvänjan, tar man för att du ska, kan man säga, för att du visar att kvui är så viktigt. Så visar vi då syvänjan. Det som vi suttar attra i tygene. Vad ramma och tv skapa. Och vad trycklöga det är. Och hvis vi bröjtar det här så färar vi och vi missar trycklögan, rötnar som är fästar. Och då är det så här. Och sen här suttar vi tuttningen av att suttar kvar upprunden är medan andra av tjunabanden som Gud sett in. Så det är vi kvar tygande affär attra i tygene som vi då hörst om för att få trycklögan att kunna vara knutt samman vid nökron. Sövan, rötterna, djäv och näka. Och jag kan huxa mig, jag läser här i Solma 2,5, vers 13 och 14. Du känner det väl här. Här känner så löjs. Hinn rättvise grör som palmen, han växer som sötesträg av Libanon. Här är så några ting vi kunde föra in, men det är bara att testa på en fram. Det är som planta och i hus i herrans, grekva och i förgrunden Guds åkara. Och så är det några andra ting som Östen Ölla Gau lyfter här. Du kan läsa det. Men jag vill bara visa, bara pojka att det är som planta och i hus i herrans grekva och i förgören Guds åkara. Så det är inte väl livet här. Man har inte ätit det. Och kvart är det här som samkomman hever till det som tuttning av samkomman. Jo, samkomman hever Östen här är att vi är planta i. Att vi inte kunde säga att hette mot hus, hette mot heim. Och här kan jag växa upp över att gråsätter och i samkommelövnen. Vi kan säga planter, vi tar vad, heter det livande planter? Det är sjukt ordentligt. Det är det inte. Ongen råd, men så vi säger nu att det är livande planter vi råd och försäljer. Som att få vatten och annat. Och vi kvar så, hvis det växer förstörs så må det omplantas vi kvar. Alltså det här var ett alldeles mörrummen är. Men sagt du, planter tror växer inte alla stannes väl. Och
kanskje særlig ikke forrige til som trø. Til akkurat omkvarve, akkurat vevelager, at det tørs for. Men til så kunne vi planta, og hvis du hever stormtrø, så hever du gautrø i forrige. Vi skulle helst tåle sin storm. Og kanskje du kan ha trø som ikke er så stersk, tenker du 18 for stormtrøen. Og det også en gau mynd av at somme kristen stersk og velfyre, tenker du være mer i fronten og verja til sarbæra, eller kanskje det nødt grønner. Så, og vi kvar så aldri det så løs, at selv om jeg kristne 3 år, så knappelig blir vi sarbær. Og da det godt å heve øsene, og myndelig tale kan kvart ikke alltid bruke, så du kan ikke ta planta, ta tre ut, og sette det fremmefyrt i atter, eller planta som stender her. Men kvar så har vi myndene av oss nere, at vi kunne verja for en annan etterkje stormen nå. Det tog bruk for verden og verja. Og som vi tror kunne vekse alt og her. Og det må jeg bestemt, eller blomster, blommor. Og det må jeg bestemt omkvarve til. Hvert omkvarve må vi bruke hvis vi skal ha en blommor til å vekse og her rundt. Hvordan kunne vi gjøre det forrige til dømes? Så får man ikke her glashusene. Hvordan det øyder? Drivhus? Vakstrahus? Et vakstrahus, drivhus, det kan... Kan man säga alla blomster och blommor, allt och allt som så. Det är för rätta temperatur och ljusa och kommer till. Det känner bättre som mer. Samkomman, mynden av samkomman är ett drivhus. Vi kunde växa allt och allt i en drivhus, i en samkommanliv. Och då är det områdande, till områdande för ögonen från kristen, är våra plantor i en drivhus. Vi kvar så hävdar det här, jag har inte bruk för någon öron, jag har emot ägna löp. I första kommer samma vid hinon tryckvande ett av plantor. Så är det troliga. Men och då har Bibeln så gav myndataler av justus ner vid samkommande löven, likamnen, vid mo och höra samman, vid mo och plantas och höra till. Och då vill alltid vara tojande att vi kunde säga hette är mot drivhus. Om vi ska bruka till åren utav vi tar oss om att här som trö och planter kunde växa allt är runt. Här rötterna är släppa nyor. Och då har vi ett år här ur Salman 2:5 som säger så gott. Ta er planta och hus i herrans grek vid förgården Guds åkara. Och så kan jag läsa vad om vad så händer. Otroliga gott och otroliga viktigt. Felax för öll trö eller blommor till att man sätter sig ner i hjörna. Så tar man ett omkvarve att växa och la växa och tog här i drivhusen. Samkomman är också en stäge här vi som människor, personer, männast och vill brynast. Vill du inte vill brynast så får du samkomman. Bästa stäge att brynast då i till att säga man vill göra människor. Og Bibelen sier det så godt, jaten, brøyne, jaten. Hvor er det? Det er det du må ha akkurat herst for brøyne, akkurat annet herst. Helst akkurat som det her er. Så kan du få en kvassan kan du. Vi mennesker, vi brøyne kun annan, og i drivhusene. For øsene at mennast og vekse. Og jeg var ikke stevet her, men har man hus, og i min oppvokse, så kan man øye kjøtt og oppleve man blir fornærmere omkring syskene eller akkurat og nek. Så det er sagt for nek, eller omkring Sigur okkur, legger okkurst. Mun uppvöxt hade vi omkud ut här. Sindur av, sa hon. Och kan stadväcka vi okkurst om man säger som du mår över sina syskin. Eller tar vi som man tattar på. Vi kunde lättare förnärma. Men jag har lagt märke till att det är min kär och min närmaste. Så har vi lättare östen vid att fyrdjöva eller att släppa dig till att jag vet och känner görstene. Det är som att överska mig att jag vet att Men Jakob, jeg kjenner han så vel. Han kan godt si alt mulig og køyre seg. Og så sier han, han så blitt hjerte. Han så fytter. Men Jakob forresten er bodje min, det som ikke vet alt. Min jøreske bodje, ikke bare andalig. Og en heilig bodje, større bodje av meg. Men så sier han, jeg tror jeg vet familie, så tåler jeg meg. Det gir meg ikke mån, altså. Och har lagt vi fyrtjum. Vi kan gånga by en fyrtjum till han. Men samtidigt ska man ha en lättare skuffa och sära på en annan. Tar man er i sån omkvarve. Och samtidigt är er östen attla att vi skulle kunna vara en omkvarve. Här vid östen kunde vi kvart uppleva. Inte alltid vi vilja att ånden förnärma eller skuffa oss. Och så är spårningen, gosse tacklar vi till. Och vi ska bruka till
tar ut oss om detta att vara innar i chatten. Vi tar oss över kvart om att det är samkomlöv. Kom, låt oss få någon annan att vara innar i chatten. Här vill vi ordentligt känna att vi är bröder och systrar. Akkar som har med hus, akkar som är familjerna. Att vi kommer in här. Nu vet jag att det kan inte vara viner personliga. Vi tror ju 400 folk. Men det kan lycka att komma här till att vi fävna. Och kan ska fävna onkel, mor och onor. Det kan komma tattare på. Men jag lägger mest till att man blir förnärmad innan chatten så är blir förnärmad så är det ganska ofta att man är innan chatten. Och en som omgång att bli förnärmad han är ganska så näck på avstånd att han tänker sig emot. Jag lägger mest till det. Hvis en vilt främmande kommer till tog och säger att det är kärligt tar du nästan inte vittet. Jag känner det inte. Man säger vad som helst. Men hvis jeg kommer og kjenner til vel og sier akkur halvt kjælet, så fornærmer jeg det. Og så løs samkomløyvi innan av chattene. Vi kunne komme til å fornærme og bevost, om det er bevost kanskje. Og så spør jeg hvordan takler jeg det. Hvis vi er om byggvinn, så kommer vi til jøkken. Men hvis vi er om byggvinn, så må vi bruke for hjelp. Og tog kunne sånn oppleve at vi er skuffet og sært. Og hva kan man bruke for så? Så man bruker for Jesus. Han som kan gröa det sarta och sönderbrottna. Inte renna väck, kom till Jesus. Det handlar om han som vill gröa det sarta. Och i vårt samkommande så kunde vi lättliga bli sart. Särskilt om vi är sarbär. Eller om vi upplever några ting som är kärlek så är vi så sarbär. Och det som är öliga tygande till er, inte renna ut och driv hos någon. För allt siktar vi, vär in i driv hos någon. Lät herran som är herrig att driv hos någon komma där ner. Och hjälpa där, styrka det. Så du männes och bonas. Så nästa för du möter dig. Du möter dig nästa för. Ska jag helst att säga. Du möter dig nästa för. Du vet att människor som är ofullkommen. In i drivhusen. Som kommer till tyger. Att tacka skriva avgärder. Se om någonting som vi inte borde. Och just det att du startar väck. Blir vi över vi. Det är bara viset här. Viset mer. Viset för gode. Att du är byggven nok. Och tror vi att växa upp här till att vi tålar oss och inte renna undan dig. Och samtidigt som jag säger, hvis ångan är blivit för närmare så kan oss nu vara en bådskap om ja, men hellre du bär på avstånd. I allt det, hvis du blir för närmare ångan dig så är det en bådskap om att du vill vara i närkatten. Du vill vara här som i oss nu kan man säga är lätt med ord till att jag är här och jag vill tjäna. Kjalt om det kan vi kvarst være harsht. Og så kunne vi renne all herren, og han er han som er mentor, at grua, løs opp. Her stender du i, men også her, ja, men Paulus samkommer, og ikke være så løs, at her er vi frigjør, og alle er vi gav i hver annan, og ånden er vi kjeldas, og ta øye kjæres tro i. Er ikke her der vi er samkommende, er det ikke fullkomne? Det er ikke fullkomne vi kommer hjem. I samkomne möter vi just det ner som brunner oss. Det tog god vojt du brukar samkomne bäge till våra bruntor och vartor. Och om du hickar i Guds år så sär du ofta att det är erbjörngar. Ösen till åkara första apostlen som stod av första samkomna. Och inte längt att man har kvittat sådana så här har vi apostlarna 15, 93 år. Här vill sucha att ösen hända den första samkomman som levde tatt i vetingen ett tag. Här är troblögar. Och kvars så blir så rejäl uppmuntrad av dessa skriftstäderna. Tänkte yes, ta er ösen människor som ösen här var troblögar. Sen då, ta kom ta till kvaststrui. Jag älskar det här, måndig sagt. Jag säger det inte annat. Ta kom ta till kvaststrui så tar skilt oss kvar från öron. Och Barnabas tog Markus visar och får vi skipa till Kypern. Nu var det inte som kändes höven här på inte. Men här till er är Paulus och Barnabas som hade varit med tjänstor. Då har kommit att och fortalt på allt det goda som har hänt. Och så då vi har man och tog så skulle det först så kommer vi till ösen här till. Det är bara spår nu kan vi göra visst tror jag. Denna vill fråga dig ett lavid arbetar vi och kunna göra någon dag. Och vi måste göra och kunna tog till det här. Det är det här som driver oss är till. Och det tar vi vid växa och männas och ta avskar. Det här avskar att rötterna är färre nyrätter. Hvis du flyttar från dig så får rötterna bara vara omarna. Men så kött som du arbetar vid dig. Arbetar i djöknen då. Så det är som att man kvör ut och tar någon kan man säga, myndeliga tal. För bara långor och långor och långor nyrätter. Då har du kristen
tryggvande det som är så stärsk till rötterna är bara för en långa, långa nyer. Kjolten där för en jöck någon, kan man säga, allt möjligt. Och det också, alltså, hur spelar det till här så stadigt att kunna vara sikrande och vara välfyrig till att ha en motstöv av sjuk och kanske mistångrann, så. Och att lycka av att stanna där, stanna där näkran då, det är att sökt till kjolterna och rötterna är för en ny rektor. Här talar näckvann storm. Det är stärsk gåstorm, tror jag, som gode placera och planta samkomna. Och jag tycker vi alla åkon kunde vara slugt, tror jag. Bär spurningen, går så tackla vid tar vi möta emiska motstövar. Vi lär ett arbete åkon i djöknon eller rena vid undan. Jo, Bibeln är fyllt vid dömon av att tränon som är planta Salom 8, eller Jesus tog östene, vi har hört om det östene, vunträje och grönanar. Vidare grönanar, han är stamman, eller vi kan säga enda rötrenar som träje, eller som grönanar är plantar i, och grönanar berar så avvuxen. Och vi berar avvuxt, tror vi det då, kan man säga, gråsätt in i stammen som har rötrenar. Och så huxar jag mig till er i Efesos, tror jag tog. Här är det skriften som säger så av oss. Fyra. Att markfallde visdom och gods nu i samkommande skulle vara kundgjördor, tecknenån och valdnån i himlen. Och här tar sig Bibeln om löndamale som skulle vara kundgjörst. Löndamale är kjönne Kristus, men här är östene tar sig om samkommande. Det samkommande blir sätta stån och kvidesån och så föddes de fram och samkommande var, kan man säga, ett löndamale som god vilde skulle föras fram. Då är att Matteus läser dem att kapitel 16, vers 18, om att samkomman har valt att det är ett poster. Och det är inte tos om en person, men det är tos om samkomman, folk som tillhörer, som har ett valt som är godgivet, är färre nyer. Och så kan du spyrja, när börjar mina rötter att färre nyer? Och det är för att jag nämner mig en äka som jag har haft pratik och lyssyndrom för jag håller öronen så gärna. Men det är också en nudge som gärna tar, så ger han inte nämnet till attor. Gosse färre rötterna nyer. Och jag var inte då, jag har alltid hejtat fram till östene, om du känner att han sanchen är, och nu tar jag bara en stort version av dig, som är du, tu är bäst och kuffärst. Kan du känna att han sanchen? Tu är bäst och kuffärst. Känner han inte att han sanchen? Han känner det. Han är värstlig, det tog jag. Du är bäst och kuffar. Det kom också man. Ta i huxa med sig pärtikerna i snö. Och tillbaka med att han säger den här texten här. Säger han också när jag att jag kunde haft överskrifterna. Du är bäst och kuffar. Och vanligtvis tar vi ta som kuffar. Så huxar vi att ja. Jag ska göra mig till röjar. Jag får ha mig till himmels. Och du ska jag ha kuffar till röjar. Jag är klar att röjsa till himmels. Då tar vi röjsa. Så har vi ofta kuffar vi och kunde se. De flesta av åkerna gussar. Kanske inte är det. Det är själva skylten att du sätter här. Men, om jag tänker en ära så är jag som koffärs någon här. Ta ett tag som koffärs. Vi ska packa det upp om alla. Jag har åkt ojer. Men du klarar att lugga på oss inte där. Börja nu. Och Jeremias 5, vers 6. Och läser sig öronen här. Hette er en stöva. Och har Ussas folk var herrlöjt. Och gör det kött av. Det var herrlöjt till Babel. Och folk var, kan man säga, motfattade. Till att nu var det tiden ur sin egna hemland och flott till ett annat land. Och det var motläs. Och kan man säga, vad gör vi nu? Vi hittade vi skulle vara i det steg som god var vi och hon. Men nu blev det herrlöjt. Tiden som fänkar. Och det var herrlöjt ett annat steg. Och så ständer det här på en. Och det är Jeremias som profeterar för den här löjten. Han kunde gott sagt vid åkon, då vi kunde säga, är det inte i åker hemland igen? Vi är här, och vi tar en uppgav här. Som människor med snackar vi som är tryggvande, det är bara kommit här till, jag släpper hem till himmels nu. Jag gläder mig, jag inte mer. Allt gott inte här, vi skulle glädjas. Men vad är det? God kallar åkon till att leva här. Det tror jag han skapade åkon. God vill att vi skulle ha ett liv här att göra. Man kan säga, fader är löjv. Och god till givet där. Vad signar jag till? Tog man så gärna fader är löjv alltså. Liv löjv i mig. Just do it. Så. Och här ständer. Och Jeremia säger vi folk som är motläst.
Och det finns jag vet att det skulle bara vara här 2 år till Hanania profeterar till. Men han profeterar falskt. Och kvar så är falska profeter. Så vi måste känna efter i andan och kvätra himle och kvätra icke himle. Och Jeremia kommer in som en gudsprofeter och han säger så lois. Bygg hus, bygg vid taimon, planta orstagärar och ät i avväxtherra. Säger av den herrlöjden. Så vi gör det. Tänker till konor och få i syner och dötor. Tänker soner till era konor och gifter dört till era borstor. Så tänker de få syner och dötor. Nördes här, fackas icke. Det vill säga växa. Så vi gör det. Lät det lite till kunna hjärstan. Att det tog i bojgångsväl som vi har helat till kon till. Bygget till herran fyr i honom, bojnån. Tog ta i honom gångsväl, bojren, så gångs till kon väl. Vad ska vi göra? Vi ska be på ett högt sätt. Så det är gott att leva i landet. Och vad säger Jeremias? Han bygger dig helat då. Och säger, come on, slapp av. Du ska spära vi här under bojet om 2 år för högmattor. Du ska leva livet. Fader att liv, Björn och Syran. Det vill säga, fär in och planta. Fär in och ger en avskan här du ärst. Och tygärna säger, ja men, packa ut. Inte packa ner, inte boja. Liv, liv. Och här tycker vi är vi nästa vid näkan som vi tryggvande vi kvar kunde missa. Och sen då vi tar oss om drövhuset. Ta oss om samkommande liv och åkare. Tog att vi är ju kommer att säga ett utläggt i sin främmande hemma. Men vi, och vi stannar uppe mot oss till antikristeliga. Vi stannar uppe mot oss i humanistiska, sekulära som vill köva. Och då är det vi som Guds folk vara förenklade, hålla fast om Guds år, bygga goda vänner och vara evigivna kattel som god giv och kon och vara plantade så vi fästa rötter med vid er och här och gör. Och då är det vi skulle bygga och flyta in i Jesu uppgave. Det är området för oss när vi flyter in och säger här att lämna vara och avviska så röter munnar för att nyer. Och då är det området i oss nu. Jag vet, kan man säga, är klar i vårt kattel och god och giv i oss. Herre, vad kan jag göra? Det är ödla av oss när jag finner näka. Anna Petsbrev, och tog sig så lös. Lägg till oss till en möjra vi, ojna vi bröver, att göra kattel och utvalde tickare först, ta det gärna hetta, skulle det aldrig snava. Ju mer, kan man säga, samförd vid er om att även liva och geva med tillnäka som god vill, och som du tar som samkommande löven, ju mer trycker varje, ju mer stabil varje, och bibeln säger här barn, ta skulle det aldrig snava. Människor som inte planta, vill planta i, här de kunde geva sig tillnäka, är det lättare offer för målstövande, tror man är inte under en värje. Och det tror jag Herren vill ha och när jag plantar i. Av våra gråor sätt, fästa rötor. Och vi vet att om jag plantar ett trä i munnen hava och i år. Röjna vett och sover näka och det ständer 8 år och 2 år. Och ofta är det 23 eller 24 år så börjar man att sudja att nu börjar träet späckliga växa. Och det blir några spyrar, det är några år i färden. Men huxa där att är så spänt att nu tror jag 4 att nu får jag flyta träd. Så flyter träd ett annat ställe och jag kanske alltid gör det bättre här. Så är det 8 år här. Nu så får jag flyta 8 år nästa år i ett annat ställe i havan. Och så får jag ge 20 år och jag bara flyter ett träd i 8 år fram av kvar i norr. Hur snäck vi ner vant att träd växer störst och störst? Är det det? Träd är möjliga följna. Det är möjligt att följa. Sär du om? Att trä för att växa. Det man plantas. För att rötterna skulle fästa sig. Då rötterna fästa sig så får det här in till näringsbygga till för att växten ska komma. Och så suttar vi av växten. Frukterna kommer. Är det så? Och här ser man väl att här. Det är något som börjar växa. Det man ser något som är plantat. Då ser det av människan som blir plantat. Det händer något vittor. Det kommer en rå i stövna. Personen blir malrattad och bevostad. Och huxa där för en familj. Huxa där, så är jag strid. Akvarion och herre
flott og vi bor grannet til henne, så flottet vi og det andre sted lukna gøtt, og vi blir via flytta hver og nære, og så kanskje fører vi til ævvukar, alt godt om ævvukar, rituvukar, og hver vi fører, og så kanskje fører vi til haunar. Heldig du akkurat bøten, heldig du falsk, heldig du, yes, vi flytta etter nå. Det var så deg jeg trådt, det var akkurat kommet å kjenne akkurat viner, og så var det rime vekk etter. Så er det mynden nå i sned. Det familjer, nå sier jeg ikke man kan gå flytta, så ikke mykje med. Og særlig hvis herren og Østen kattler at det til at det gjør akkurat angstenes. Men det tar seg om etter at jeg vil ha rådleser. Tryggler ikke i familien og alle kan ikke vise det til at jeg gjør man er stabiler. Ta avvarsker akkurat bøten. Og ta avvarsker akkurat egna liv. Jeg vil være grøver seg. Jeg så ofte ser folk som har løya hus og kanskje flottet sin. Det får han ikke bygge for. Og i det det akkurat erbjørnene. Men så kjøtt, og i så fæltene, jeg sier kanskje at det pærer som vi gifte noen år, det finnes et egnet hus, så hender det ikke. Det trolig det en avvarskan der folk færer et egnet hus. Knappelig, Arne løyet i angstenes, mener, her var ånden havet, eller kanskje det var en liten havet som det kom til, da det løyet huset, så det forsteg at det huset noen, så det løyet, så haven det gjør. Det er ikke røkt en havet som det ikke øyet. Skilte om? Du lägger inte ditt hjärta efter till det som inte är tutt. Men så kött som du fast tutt, så börjar du huxa. Börjar drömma om ditt hus. Wow, att här kan jag kan bryta synder här. Allt efter ekonomi och östene. Jag kan mala det här. Och så kan jag kunna arbeta i havan. Du särskilt en brytning nästan efter ögonen och öre till att köpa ett hus. Hetta är åkare. Kvi, du blir plantar. Det första som händer till att råd förnyar. Och så för att tvär rötten i, annars bara slängt tog en gång. Och så ser du hemma, fullständiga brott. Att du stått där tog man är plantar. Det är akkurat mynden av Guds samkomm och kristenlöve. Andaliga talar så må vi lära oss att planta. Att höra till att kunna säga, hette mot. Och jag vet hur källorna kan ta erbjörning. Vi är nog så stor samkomma i förska malstörtje. Jag minns att vi var då, gamla källor vi var då, fjärs. Man kände öll ordla väl. Det var lagt och det pjöts sig runt och checka. Du var nära på. Och det så må vi kipa oss. Vi må kipa oss väl för att vi kunde nå ut. Och det är ganska tryg flöjer samkommer omgång det växer. Då är man inte kipa sig. Man klarar bara att fjärs. Och så kommer man nudge in. Så får man ånder ut. Då är du klarar bara att fävna om du inte kipa det. Och då blir det alltid så löjs att det växer så måste du göra några brötningar. För att ha växter. Og vi trykker på at sånne det er vanlige som vi øyne bør være kommet til alt det som sitter på kongene. Amen. Så vi trykker på vøkster. Og det er vi gjerne vilje. Så vi trykker på Guds rydde vøkster. Det er det. Og så kan han si, ja, men Gud elsker å lytte sang om. Det er gjerne øyne, takk og lov. Men han elsker sannlig øyne til det som vøkster. Amen. Men tar vi få av ta vi börjar planta i. Ta växer oss i samkomman. En samkomman, en kyrka här människor blir planta i hon fär växter. Du rötnar inte av fötchenom som har till som är samkomman inbördes. Det är det som samkomman. Ta det här börjar plantas så må grönarna är bra avväxt. Det börjar känna till. Och ta det gott häggen ta vi ser att flöjde vill göra planta i. Det tror vi ofta suttja avväxten täcka till tror människor det säga här vill jag vara planta jag vill höra till här och vi säger till nu är vi som samkommeleva här vi som är skärman som höra till och vi har gått av amen om detta här vi säger var och ärstan så vill det sagt dig gå oss till hör du till här så lätt det vara planta igen där men du kanske vite här det tack så gott du vill syskon här annan allt som jag har han men samtidigt så gott av malratta år. Och jag kan rockna vid tär i en uppgave och du kan rockna vid mer att jag är utan detsamma vid tär i bön eller omkring törve eller omkring andra lösningar. Det är det som är att vara plantar och ger alla månen när vi sådär växter och frambrott. Och tyvärr är det så att allt och nej kristen till livet så ett liv akkurat som vi har en kofferste. Till att packa nior det är jag klar också men det är packa ner alla såna gåvor. Det är ju som kofferten. Tyvärr bara kofferten med stil.
Og til kuffer skal jeg mynde av, og til en kuffer til alle dine gaver, alle donaskaper, talenter, alt det som du kan tjene vi, til å til en kuffer til. Og hvis du omgang du steger av, blir plantet over, så ganger du bare vidt en kuffer til. Pakker. Jeg hadde således hvis jeg fikk 2 dager åtte landet, vi har en kuffer til. Det er slett sikkert hva den skal opp. Det er bare å i kuffer til noen. Så vidt jeg det til. Jeg tror ikke hva du har gjort. Når jeg latter, det skal jeg stede at de 2 dager. Ja, det er just det var sånt her. Sørst jo. Jeg er det bare koffer, kan man si. Rolig, ja. Men så kjøtt som vi kom i hjem, så tar vi koffer. Det her er det plantet. Her høyre er til. Og andre er til. Så atle god at vi pakker akkurat koffer ut. Vi ødlent oss som her er. Vi tar nekk hvordan jeg kristen er det. Eller nekk hvordan jeg. I halv det gang rett av vi, skal jeg ikke si. Det stander vi en terminal, andalja talo, og det boja etter bussen som skal føre deg til det fullkomne samkomne du tar skal pakke ut. Til det finnes jo at den er hotellet. Samkomne. Og skal jeg ikke si der, tror ikke man boja lunge. Det den bussen, han er ikke her, og den samkomne finnes det ikke. Så det är inte samkom som finns i öderna som hör allt. Alla samkom är fullkomna. Det kom kvastrui. Och stadigvärt vill finna det alla stannis att det är strui vid kvast. Så gav oss till gäst och boja. Kanske du ska bara hitta ett till det närmaste adresset till en samkom och säga. Eller säga, herre, kvar säger du jag ska involvera mig. Och så upplevde du, här ser herren, hatta ska vara ett andal i hem. Så börja och öppna koffert. Men det är inte gammal koffert, men det är hampeligt att lugga. Började öppna koffert och tog att oj, den koffert som tog nu ärst första koffert. Så höll det imska gaver. Och summe det kanske är gå till händerna att smuja. Så det är vattenpass och bara dömda kunde hemma det kunde Thomas Stockholm. Så kunde det bruka sina handaliga gaver till att tjäna vi ut i samkom som det nu plantas ju i. Och tog bättre här ut sådana kvar som har brukt hessa gavor då det är nejot. Men vi har inte bara brukt för tog gavor. Vi har brukt för nekvån gavor i samkomna så löst att tingen är köra. Men vanligtvis, hvis du inte vill planta år så ligger det bara här. Då du också är bojbär. Inte bussen före med till det fullkomna samkomna. Det nyttar han inte. Du måste göra upp i det självan. Skulle rötna ner så öppna kofferstet. Packa ut. Så kan vara en dunk över glaspuss. Herren har gett mig att gå av och lade vaska. Upps. Det här kan jag ta med, okej. Så här står jag. Anker ska lösna här till uppgaven att göra praktiskt ting. Och tack och lov för det. Att god och lagt här lösna i människor. Men då har man att ordna nu. Här är skyte. Så vaskar man, pussar. Det är alla månader och östning att det är nostligt. Att onkel hygger efter att det är väsodler. Och kväva det. Allt är nejot för det ska fungera. Du tar fram tunna gaver som du kan stäna vid. Eller onkel som är öliga gaver, tekniken och iPad är bara för jag vill säga. Han har brukat de tekniska gaverna till att tjäna hos rydde. Till nejot en samkommande liv. Att det är människor som är donaliga tekniker. Och tack och lov så har vi så nekvar tajmon som brukar det här donaliga gavn här. Kvi till det här packa ut kofferste. Men möjliga onkor stadverk har sina gaver som syder här där ligger ännu i kofferste. God attlar, du ska ha koffert vittar till himmels. Han attlar att kofferste ska packas upp. Här, det vill säga, här och gör. Entill att geva till hettaste han. Ettla till ett annat steg som Gud nu kallade till. Och då kommer man östning här som är väldigt gott som man är ärlig gör. Att man spyr sig här, kvart är. Och så kan man ha tvöjda allt vid kvart. Och det här kunde ödelvera. Och det är allt läge. Bara kom till Herren, lät han loja det. Och vid kvart så kommer vi röjna av några ting. Checka av några ting. Och så säger vi ibland, håll det fast om det här som gott är. För det som du känner hett där för mig. Eller att du kanske har en kallad del tro på det. Så är det färre sälen. Ser jag att det är en färre sälen. Färre island. Så är det färre sälen.
Så røyst oss det at vi har en kallat til å bo året ut ångstens. Så kan samkomman standa samma vittar. Du har ikke ensam atler. Du pakkar det ut og sier fra, jeg brenner først ned. Og så gonger en tøy, og så legger god til at det rattes. Nå timing. Men du fyrst ikke sjolvor. Du hever ryggen vittar. Samkomman sender det. Bye fyr der. Stola der. Trobeløkken tøy man køyr ensam atler. Og ångar det finner å sted å pakke ut. Så får man en sted, og så må man give opp til man er ångarrik, man er ikke bækland. Alt dette her avvarskar at mennesker blir effektive hos rydgjøm, og at røtene fester seg. Det gråer, det blir å vekse, det vi gjør det her. Og det er det som Gud kattler oss til. Og det er alt som jeg er så utrolig glad for i hele samkommet. Det er jo også om det atterlige som jeg slapper å vekse sammen med. Det er eldre som bryr, kjøpte gamle og kjelte. Og så her menn og kvinner tar vurs til okken som tar komme vi og et modell av at det er ivergiven. Man sa ordentlig at det er livet å fyre sånn her. Og vi som tar blir frelst og lødde oss til, vi så hette togjende. For meg ble det omgående spørninger om nærke andre hette det. Og i 3 år så har vi plantet over her. Følt meg hjemme og kunne bruke mine gaver. Og i 18 år fortsetter neste 3 årene om Jesper på kjemrattor. Vi var ikke med pastor alla tøyene, men Guds er vi. Hva er det så har en løgn til langt frem i løgnet? Det kan godt være 17 tøyene, ja, men så tett jeg omkring ære gav frem som jeg har. Ha? Jeg får smøy enn den her. Paddelen her. Da blir jeg anlenda. Lyst til å gå over omkring, jeg sier ikke hver. Sær du? Pakka ut kofferste og tunna røtor færa nyr. Pakka ut. Gå oss til ödla okkon hava imiska gaver som god givi okkon. Ikki ödla hava finnja mikrofonna og i hånduna entla synja, entla tala. Ikki ödla. Og tog betur. Det er kaos hvis ödla skulle komme upp og haft året. Jeg minns en av jeg sier for en kone som var så hon var så kjett. Til hun klarer ikke å vittne. Til det er et mikrofon. Så sier jeg, gå oss til henne. Og hun sier, men du har meg best, og jeg kan ta seg øyn til øyn, og ikke mikrofoner. Og så sier jeg, gå oss til henne, kan jeg ikke få synd fra det her? Så jeg har lagt der vi at jeg kan mikrofon og ta seg. Og det tror jeg at god er mulig. Jeg har aldri god gjemme gavene. Det må jeg døme om. God som er synd til her vi henne. At jeg kan bære året frem, jeg kan oppmuntre, jeg kan etkje det, men kanskje ikke lykke gøy som to til å fære den øyneste akka. Ikke er det øyneste, sjående det. Men kanskje det var enda bedre. Så har du, vi kunne bruke gavene i mis til å tjene og nå. Og dette vi ser øyneste fra mitt atelier, det er å gi meg en fire min, og tror jeg vi har sett meg fire, i at man øyneste at jeg var med, som det har gjort for meg. Og min bøn er at tid som er yngre, nå er jo alt russen om, sig snäggt rusch nu. Ein alt rusch. Det skulle bara vita. Det äldre var bojna värchen. Amen. Kan vi säga? Ha? Ja, ein alt rusch, det var inte. Ja, nettopp. Och en bön är att er som jag tror inte, en av tror inte, kan vara en fyrmynd för tyckon. Det är som kan säga, så lär som tid gör det där, vill jag också göra det. Då tar vi vid till att nå långt. Som vi sa i morgon, jag sa till att alla ser att alla är per 20 år. Och i det här så gänga, vi ska som allt gånger när jag tjötar. Att alla är gänga tjötar för sig, det är männa som kött. Och min bön är att av sin tid som är yngre skulle täcka det och bygga det än långare, att jag kan få löjv till att stola och bära uppmuntra tyckon som mitt äldre attalys som jag såg upp till ännu det har vi gjort vid mig. Och till åkara och till min bön, vi som är i hessna äldre någon, fjörde, halvtrush, femhalvtrush, trush, det börjar bara, att vi kunna vara vid till att ge det samma. Och jag tycker vi är väl av det. Jeg trykker vi er vel av det. Og vi skulle suttje at alltid vi plantas, røtene fra nyer, så vekser vi mer og mer. Og strekker oss en langer. Og det trykker vi stander fremme fire. La meg enda nå.
vi är några någon här. Vi annat till mot så bra. Jag lägger sin rum här. Gör det. Tack så allt klockan långa näck. Här tänder så lojos. Paulus säger till Timoteus, "Tu minje till å att du kvöjer där står ju sänder bistur upp att loa kvöjer att ta nya gav och guds som ett här är vi alla kring handamöjne. Och så också är att du kvöjer upp att ta nya gav som ligger i kuffersen. Amen. Det här ser Paulus uppmuntrar Timoteus att kvöjer upp att du gör ofta så kunde vi ett ösne och att kristna löven packa nya rattor. Tror vi ganska möta imist som ger att det tror mycket mer i årstidigt mer och så ger vi sig och till mått säger nog möta sin drömmotstövå så han har i bruk för att uppmuntras come on Timotheus come on Ari och så säger han vi bön hand och alla ge kvöjt upp attor byrst upp attor av loa och vi tar alla till när bruk för oss ner gav oss tid jag har bruk för dig till ångt så följer jag att nu det hoa kallna synder så det är så gott att vi kunna ta bia kvörfjörn, uppmuntra kvann annan, ätja kvann annan. Kom attor, Paulus, du hävda. Det är profetiska. Kom attor. Så uppmuntrar vi. Så onkel kan säga, Paulus, minns du så att du profeterar för mig? Och ta var mitt i stövna. Nej, det minns slett inte, men wow, ta uppmuntrade. Så att du bara vill kort att minna kvann annan och ha det som vi har tant kvann öron, vi giv kvann öron. Det gäller, det lukar. Ta man märker att onkel kan ätja och uppmuntra kvann till det som vi har gjort. Björkvinn har läst ur Rembrandt 11 i Östern Lysen kapitlen. Och här sänder jag vers så löjs, han läste Östern, vers 18. Så löjs, så rosa tär icke mot grönenon, säger Hebron, samband vid Ursäljödan här. Och om du rosa tär, så är det att du icke to i bäst rötena, säger han vid grönena. Men röten i bär te. Så är det då? Vi tar inte rosa och knäv som grön. Du vet ber ikke rådene, men råden ber til. Hvis råden ber med, så er det tøyende at råden slipper å vekse. Hørte vi? Hvis råden ber med, så råden ber grønne. Råden gjør til liv. Så er det tøyende for åkken at råden slipper å plantes, slipper å vekse. Du hånd ber rest. Du herfra kommer livet. Akkurat som jeg sier, vinner jeg til de grønne her. Og så er det jo oppmuntret til det. At come on, byrst upp att loa för Herren. Byrst involverad, gev det till det. Och du ska känna att du kommer att bli avväxt. Tar vi det ofta två döld, så är det tors först att vara effektiv och bli avväxt. Men så kött som vi är malrätta, så händer näka vi åkon. Så sker näka vi åkon. Och då kan ni också ända, bi samman hela löten. Kan vi ganska inte görs det bara så lojus? Jag vet det. Halleluja. Halleluja. Vi är samkommande, vi är familjen, vi är syskon. Vi pushar bänken från öron. Kunde vi ge det så lös att kanske vi där bara, vi sitter bara att du lägger handen omkring synen av där. Så byr du för du som sitter synen av där. Sitter du mittens löjder så bara lägg handen av synen personen och bara byr en bön. Bara välsigna vi kommande. Be om att här gaver som vi kommande här skulle komma att växa. Be att roten som vi kommande ska föra ner, ska bli planta. Bara be så bönna fyra önskningar. Det kanske är det bästa till två i två. Bara finna någon annan. Och så be att här signiga bönna i någon annan. Att dina röter skulle föra ner. Att gaverna skulle komma upp och blomstra. Och tycker han, hvis du inte vänner be här så be bara innan tannan. Okej, okay, så inte för att nötan är behärskt, visst du säger, men innan tannan, men gärna behärskt. Kan du inte få klaverspelaren uppe på en jäkvann, är du här? Långkör. Så att vi kan häva bara en ton och en löt så kan du bya. Ja, kanske det är bättre röjsocken. Gör man inte, ja? Jag sitter till lunch, så att jag har sånan. Du kan lugga röjsocken. Och till böten, till mig släger handen av någon annan och bara bya och sikna någon annan som är här, ungdomar. Kvåg upp efter. Vad signar vi kommer att löta? Ska jag göra det? Så att du gör sådana löt så be i en bön till sust. Halleluja. I Jesu namn. Kom på alla sakinder i alla sakinder i. Jag ser inte klokom med. Vi ber bara samman.
alabando so condori alla sacchina alabandori arare la bondoro so cori alla bandari alla sacchina alla bandari arare pakies Herre, bid for dem som nødt og trønne her som her. La deg bare kjenne her. Tøyne kærløyga, tøyne glede, tøyne styrkjær. Herre, bid om at jeg skulle kjenne oss nett. Trø røter her, festa seg bare mer og mer og ut her, Herre Jesus. Først og fremst her. Og samtidig sier jeg til å vise dem. Tøyne løy, Herre. Hette jeg ble plantet av Herre. Og tøyne drøyhus, Herre. Enda så det. Ta lokale her i lærastan, sari. Takk at du skal tale og vise veien det skulle genga her. Fær jeg be om sykkeløy, gana vissu hjertadøybun hun her. La kjenne etter her. Hver to løyer den ønsteka til her. Her to er han som djeve kattle, og to djeve til her som vi der bruk for at utinna ta kattle du djeve råkken her. Her to djeve råkken dona skapar. Kom og høyle ande. Kom og høyle ande vi sin sykkeløygan og frien hun her. Herre, be meg anker inn her som hever ofri her, så be meg frien skal komme inn i det. Herre, to som shalom, herre, skal komme inn her gjennom fri her, som bare to djøver inn i alle støver. Og som det kommer hette, at jeg er frien og tær her. Jeg vil ha tatt baden her, feir og Jesu navn. To er det vi her. Jeg takker deg for. Og Jesu navn. Og Jesu navn. Amen. Amen.